det står på den här statyn någonting i stil med segerherre och fredens återskapare och liknande glittriga resonemang. Och den här personen var ju någonting annat också. Han var ju den som tog tillbaka Sverige in i den transatlantiska slavhandeln. Då borde vi också ha en diskussion eller en konversation idag om lämpligheten att föreviga honom på det här okritiska sättet eller föreviga honom alls i statsbilden. Kitimbwa Sabuni är ordförande för Afrosvenska riksförbundet. Statyprotesterna, menar han, har gett nya välkomna röster och perspektiv en plats i debatten om det offentliga rummet. En diskussion som också måste föras i Sverige. Vad folk behöver lära sig, tror jag, det är att statyer inte är någon slags historieböcker i rummet, utan statyer är resor som en del av olika former av ideologiska projekt. Det kan handla om nationalromantiska projekt, bygga upp nationen, men det är aldrig ren historia. Och om de här projekten förändras över tiden, och vi idag kanske har ett antirasistiskt projekt, skulle inte då i så fall vi behöva revidera vilka typer av statyer vi har i stadsbilden? Det är ju alldeles självklart.